Ja, vi ska alltså prata om kulturhistoria som gymnasiearbete, som är någonting vi har sysslat med några år. Vi kommer alltså från föreningen Wikimedia Sverige som sysslar med fri kunskap, att sprida fri kunskap och tillgängliggöra det och ge människor möjligheter att göra detta. Och jag jobbar som projektledare med fokus på utbildning och lärande. Och Axel, vad sysslar du med om dagarna? Jag sysslar med GLAM-frågor, Galleries, Libraries, Archives, Museums och stöd till gemenskapen. Låna ut kameror och söka akkreditering till melodifestivaler och fotbollsmatcher och liknande evenemang. Och vi jobbar tillsammans då med det här projektet som har pågått sedan 2016-2017, det läsåret. Och då var det ju föregångare till oss som drog igång det här projektet. Vi börjar med att titta på Wikipedias vision. Tänk dig en värld där alla har fri tillgång till mänsklighetens samlade kunskap. Det är det vi gör. Och vi som Wikimedia Sverige står ju bakom plattformen Wikipedia och försöker stötta med projekt som leder till ökad kunskap på Wikipedia och de andra Wikimedia-plattformarna. Det finns ett antal till, som Wikimedia Commons och Wikidata till exempel. Och då försöker vi hitta samarbetspartners som vi vet har en massa kunskap och människor som kan hjälpa till att sprida den här kunskapen med hjälp av våra plattformar. Och där, som Axel var inne på, Axel jobbar med kulturarvssektorn, GLAM-sektorn, som är en av våra naturliga samarbetspartners. Jag jobbar med utbildning och skola. Och i det här projektet så lyckas vi väva samman alla de delarna. Och från början så började det här som att skriva kulturhistoria på Wikipedia. Alltså. Och då ska vi gå igenom den här lilla modellen under det här seminariet och titta på hur vi jobbar med källor och litteratur, lite om gymnasieeleverna och lite om effekten av det här projektet. Och det man kan säga är att i första ledet, källor, litteratur, bibliotek, där kommer ju kulturarvssektorn in helt enkelt. Och det, den institution som har varit med från början, den kulturarvsinstitution som har varit med från början, är Nordiska museet, som är det Aron Ambrosiani som jobbar där, som är vår kontaktperson som vi har haft väldigt som är en väldigt viktig del av att projektet ens fungerar så bra som det gör och har gjort hittills. Och vad står då kulturarvsinstitutionen för i det här samarbetet? Jo, man står för arkivmaterial och bilder till exempel. För i samlingarna så finns det ju jättemycket bilder till exempel som Nordiska museet har tillgängliggjort från sina samlingar som har laddats upp på digitalt museum och så vidare. Det finns också bilder i deras publikationer på olika sätt. Men det finns också menyer som vi ser här. Om man då skriver ett gymnasiearbete på Wikipedia i formen av en artikel, så kanske man vill skriva om måltidens utveckling i Sverige från 1850 till 1950 eller vad det nu kan vara. Och då kan man ju behöva lägga in, se vad det finns för menyer på Hasselbacken under den här perioden till exempel. Och då har ju Nordiska tillgång till den typen av material. Och det kanske jag ska säga att fokuset tidigare har varit på just det svenska kulturarvet från ungefär 1850 och framåt. Nu ser vi också att vi kommer kunna samarbeta med Centrum för näringslivshistoria till exempel, och NEI som är med här. Och då kommer vi kunna vidga det här så att det också blir företagshistoria som gymnasiearbete. Och då kommer vi kunna få ännu mer material från de samlingarna. Vi har också haft tillgång till folkrörelsearkiv till exempel i Skellefteå där några av våra elever sitter som vi ska titta på sen. Och
och där har vi fått gamla protokoll, styrelseprotokoll och föreningsprotokoll från IOGT, från nykterhetsrörelsen där. Så det är en annan typ av material som tillgängliggörs och blir till Wikipedia-kunskap. Så arkivmaterial och bilder är en jätteviktig del från kulturarvsinstitutionernas samlingar. Nästa del är litteratur, för att allting som skrivs på Wikipedia ska ju källbeläggas av trovärdiga och bra källor. Och i Nordiska museets fall så är det ju så föredömligt att de har ett eget bibliotek med bibliotekarie och arkivarie anställda. Så man har kunnat gå dit och låna böcker som kopplar till de artikelämnen som eleverna skriver om. Det senaste året så har det ju varit lite annorlunda förutsättningar. För i vanliga fall så har vi haft flera träffar på Nordiska museet där eleverna då har kunnat gå till biblioteket och få hjälp och stöd. Men eftersom Nordiska har varit stängt under större delen av året så har vi behövt hitta andra sätt att ta del av bibliotekets samlingar. Då har skolbibliotekarierna varit till god hjälp och kunnat beställa fjärrlån från Nordiska men också från andra delar av landet och beställt hem det till eleverna på gymnasieskolan. Och så har de kunnat ta del av bibliotekssamlingarna ändå. Så det är någonting som vi håller på att laborera med och som vi jättegärna ser utvecklas också framöver med de saker vi har lärt oss under hemmasittandet och pandemin. Sen kommer vi då till nästa steg. Nu har vi pratat kulturarvsinstitutioner och deras roll med källmaterial och litteratur. Gymnasieeleverna, det är ju de som ska skriva då sina gymnasiearbeten. Och gymnasiearbetet är ju det som är det stora slutarbetet, eller vad man ska säga, i årskurs 3. Och där har vi de senaste åren haft elever från Anderstorps gymnasiet i Skellefteå och Enskilda gymnasiet i Stockholm som har som sagt tidigare då samlats på Nordiska museet. De har flugit in från Skellefteå tidigt på morgonen och varit med under hela dagen och sen flugit hem. Men nu har vi hittat former för att ha de här träffarna digitalt också. Så att då under de här 6 träffarna som vi har sammanlagt under årskurs 3 så har vi kört digitalt med helt digitalt med Skellefteå och Enskilda har vi haft lite blandning. Vi kunde vara på Nordiska och öppna upp i höstas och sen har vi varit någon gång på skolan och sådär. Men det funkar alltså både fysiskt och på plats. Och en anledning till att vi pratar här idag är ju för att vi ser möjligheter att det här även skulle kunna ske som samarbete mellan era kulturarvsinstitutioner och era gymnasieskolor eller gymnasieskolor i er närhet. Och det enda som krävs är egentligen att hitta en bra kontaktperson, en bra lärare som har ansvar för ett antal elever som ska skriva sina gymnasiearbeten. För då blir det ju betydligt enklare i planeringen. Sen är det ju generellt så att man har kontakt vid träffarna. Och sen på slutet när man publicerar sina artiklar så kanske det är lite emellan träffarna också. Så där. Men annars är det ett antal tillfällen över läsåret som man ses. Axel, tar du över? Yes. För det är ju så där att om man ska vara ärlig så är det inte så många som läser gymnasieelevers gymnasiearbeten. Det är ungefär läraren och möjligtvis någon elev som opponerar eller så, och kanske mamma och pappa också. Men det är inte så många fler än så. Så att skriva på Wikipedia gör ju att dels får eleverna öva sig i att skriva i ett annat format. Rapporter och arbeten i skolan har de skrivit under de 3 år de går där. Men att skriva för Wikipedia är liksom ett annat skrivformat. Det är mer encyklopediskt, mer knastertort, inte
lägga upp det hela med en tes och en utredning och en rapport, utan allting ska ju hänvisas till sånt som redan står där. Så att dels får de lära sig skriva på ett annat sätt, dels får de lära sig att andra helt okända människor är inne och petar i det de skriver, för att ingen äger en text på Wikipedia, utan när texterna flyttar, de börjar i sina sandlådor där de får ha texten i fred. Men när de sen flyttar ut den från sandlådan till huvudnamnrymden, till de riktiga artiklarna, så kommer andra wikipedianer att vara där och säga att men de här källorna är ju inte tillräckligt bra om inte vi har fångat upp det och sagt till i förväg. Och de kommer att skriva om lite grammatik, och de kommer att säga att men det här stycket passar ju bättre i den här andra artikeln. Och de kommer få den externa kritiken på det de skriver också. Så att det blir liksom ett annat typ av skrivande. Det de också får är en större publik, om du bläddrar till nästa sida. För att under de här 5 åren som vi har gjort det här, så är det ungefär 120 elever som har skrivit sina artiklar på Wikipedia. De har skrivit ungefär 70 nya artiklar och utökat 70 befintliga, för att det inte alltid går att hitta ett nytt bra ämne, utan några hittar korta, inte så bra artiklar och väljer att utveckla dem och bygga ut dem, och det är minst lika värdefullt. De får också lära sig att passa in dem i Wikipedia-strukturen, för att även om vi skriver på svenskspråkiga Wikipedia, så är det ju inte Sveriges Wikipedia, utan det som skrivs på svenskspråkiga Wikipedia ska ju vara globalt formulerat. Så att skriver man om måltidskultur i Sverige mellan 1850 och 1870, då måste man spesa att artikeln faktiskt heter det, att den handlar om det den skriver, så att man inte skriver om måltidskultur och så skriver man bara om svenska saker. Då kommer folk att säga att nej, men det här stämmer inte, för att då måste man ha ett globalt perspektiv, som det heter på Wikipedia språk i artiklarna. Men de får liksom intänket i att det här ska passa in. Hur kan vi länka till andra artiklar? Vilka andra artiklar kan jag redigera så att jag lägger in länkar till den artikel jag skriver, så att andra faktiskt tittar in dit också? När det gäller kläder och mode så har du under årets lopp skrivit om olika tiotals år, så att det börjar bli ganska bra täckning på kläder- och modehistorien i Sverige nu, från tidig tid till mitten av 1900-talet. Och det är ju kul att se hur de här artiklarna passas in och uppskattas av gemenskapen också. Förra året så var det en elev som skrev om spanska sjukan i Sverige, vilket ju var väldigt passligt, för att den publicerades 4 mars förra året, vilket ju var precis i början av pandemin, och helt plötsligt skulle alla läsa om spanska sjukan i Sverige, så att den fick ju enormt många visningar, den artikeln. Om du växlar till nästa bild också, så får man ju statistik på allt det här på ett smidigt sätt. Vi har ett statistikverktyg som visar på hur mycket tecken som läggs till. Och förra året så var det då 35 studenter med som lade till ungefär 600 000 tecken på Wikipedia. Redigerade 52 artiklar, 29 nya. Och visningsstatistiken stämmer inte helt, för den räknar på ett lite konstigt sätt. Men artiklarna får ju enormt många visningar och uppskattning av gemenskapen. Och det är till och med så att 2 av artiklarna som publicerades förra året kom med. Det finns en inofficiell tävling på Wikipedia om månadens nyskapade artikel och månadens utökade artikel. Och feminiseringen av läraryrket i Sverige blev av gemenskapen utvald till den bästa nya artikeln under mars, borde det vara förra året eller i år. Och artikeln tröja blev utvald till den bästa utökningen det här året. I mars det här året. Så att det är ju häftigt att se vilken uppskattning artiklarna får. Och gemenskapen jobbar ju vidare med artiklarna också. Så att även om de är bra när de publiceras, så finns det ju alltid puts att göra och flytta rätt dem lite eller länka in utifrån andra artiklar. För att det är en sån sak som vi har sett under åren, att
det är lättast att skriva sin artikel och sen går man vidare och funderar på studentfester och annat som är i slutet av tredje året på gymnasiet som är roligare och kanske mer aktuellt än att fortsätta redigera Wikipedia. Så att där har vi tagit hjälp av gemenskapen också. Lagt in, det finns någonting som heter månadens uppdrag där man kan be om hjälp med små enkla uppgifter. Så där har vi bett om hjälp av gemenskapen att länka in till artiklarna så att de ska passa bättre in i Wikipedia-sammanhanget också. Men det blir en enorm uppskattning av de här artiklarna och eftersom vi måste hålla oss väl med Wikipedia-gemenskapen för att de ska uppskatta det vi gör så är det kul att se att de faktiskt tar till sig av artiklarna och det är några artiklar som har blivit raderade efter att de har publicerats men då är det korta sidoartiklar som har liksom varit resultatet av att jag skriver några rader om det här och det blev inte tillräckligt bra men annars så har alla artiklar fått finnas kvar och leva vidare och passats in i Wikipedia-systemet. Ja, så vi ser helt enkelt det här som lite den ultimata kombinationen av utbildningssektorn, kulturarvssektorn och frikunskapssektorn som vi i Wikimedia Sverige väl får säga oss representera. Om vi tar lite kort om processen som sagt så är det ju någonstans nu som man börjar prata med årskurs tvåorna inför kommande termin om att man ska börja skriva sina gymnasiearbeten. Och sen så pågår det någonstans från mitten av, eller ja, september någonstans till ofta februari, mars. Och sen så har skolorna, ja de brukar avsluta det lite tidigare än resten av terminen för att de ska också samla, runda av. Och de delar som kulturarvsinstitutionen och som Wikimedia Sverige ser av gymnasiearbetet, det är ju egentligen då Wikipedia-artikeln. Sen finns det lite omkringkrav så att eleverna klipper och klistrar också ut sin artikel och så sätter in det i ett arbete som de lämnar in till sina lärare. Men själva huvuddelen av arbetet är ju helt enkelt Wikipedia-artikeln. Det finns inte jättemycket fluff runt omkring. Så att det pågår också lite jobb mellan träffarna med själva formuleringen av orden och kanske hitta lite extra källor och sådär. Men då jobbar ju eleverna också självständigt och med hjälp av sina lärare. Och där någonstans är vi klara med vår introduktion till ämnet.